Vår tittarfråga denna kväll handlar ju om när blir det nästa Norrlandslag som vinner ett SM-guld. Och det hände alltså 87 när Kalle Johansson var i Björklöven att de gjorde det. Vi har fått ett svar från Simon Frankfelt i Falkenberg som att det står mellan Luleå och Timrå. Han tror mest på Luleå. Och sen har det faktiskt kommit en eller annan ströröst på Boden som nästa SM-vinnare. Ja, underbara Norrbotten ska med i alla fall, även om det inte är Luleå. Hörrni, 1987 skrev den här killen historia som vi ska träffa nu. Han återvände från NHL och fick leda sin moderklubb till föreningens hittillsvarande enda SM-guld i ishockey. Björklöven från Umeå är svenska mästare i ishockey 1987. Det är ett tag sedan nu, men det var en härlig känsla. Och jag tror speciellt för oss som hade Björklöven som moderklubb. Att få ta SM-guld med sin moderklubb i hemarenan, det är en härlig känsla som man aldrig glömmer. Björklöven var ju alltid gäng lirare. Vi hade spelat rolig hockey och försökt hela tiden lira. Vi hade etablerade landslagsspelare, vi hade unga killar på väg upp, Ulf Dahlén, Kalle Johansson. Vi hade ett par killar, bland annat jag som har varit NHL, så vi hade ett fantastiskt bra lag på pappret också. Jag vet inte, jag tror det var 6 eller 7 som tog VM-guld senare på våren där i Wien, så det var ett fantastiskt bra lag. Också han är en av de lovande ungdomarna. Av att man har satt Färjestad under passiv press. Sista 10 minuterna när Löven eller Umeå-publiken stod upp och applåderade sista 10 minuterna. Det vill nog till ganska mycket om det ska hända i Umeå. Det var en fantastisk känsla. Det är väl det största minnet jag minns. Ett minne som Sundström nu bär med sig som ledare för Tre Kronors yngre landslag. Dessutom utbildar han tränare i södra Sverige, för efter tiden i Malmö blev Umeå-grabben kvar i stan. Vi hade ett par SM-guld med Malmö, så vilket var också, det var ju underbart. Men om man nu ska gradera SM-gulden så är det nog det här med Björklöven 87. Dels för det första, men även framförallt att det var med moderklubben. Peter Sundström alltså, som kom hem ifrån NHL och såg till att Björklöven vann SM-guld. Och så vann han som sagt också 2 guld med Malmö 92 och 94. Men det här var det stora SM-guldet för hans del. Och Björklöven vann, ska man säga att det var tämligen enkelt vunnet eller? Ja, det kan man nog säga. För att de hade inga större svårigheter på vägen fram till det här finalspelet. De slog ut Djurgården, de slog ut Färjestad. Och ja, du Kalle, du var ju med, så du vet att... Det var ingen svårare promenad. Nej, Ulf Dahlén var 3-målsskytt och vände på en match mot Djurgården. Ja. Och den här Johan Törnqvist var 3-målsskytt i en av finalmatcherna. Ja, det krävs ju det i ett slutspel att man har flyt, och vi hade ett oerhört flyt. Alltså vi hade ett ruskigt bra lag, men det hjälper ju inte ibland, för man ska ha tur också. Det hade vi. Allting som vi gjorde gick eran vägen. Ja, det var som ett pussel där bitarna platsade perfekt, va? Så att det var fantastiskt. Och det var inte bara du från Kanal Plus som var med där, utan Hans Virus Lindberg var coach. Jajamän, han var coach. Ja. Han var coach. Sist Björklund var i final faktiskt några år innan där, och sen försvann Virus och sen blev det final och vinst. Och han, det var det första han sa på banketten, kommer jag ihåg. Vad fan har ni gjort i 5 år, sa han. Ja, just det. Så han var riktigt stolt över det där. Men han, det var bra. Han var en jättestor del av det här viruset. Vi hörde ju Peter säga att det var stort att vinna med moderklubben. Hur var det för dig? Du var 19-20 år vid ögonblicket. Alldeles ny där uppe då. Ja, det var mitt andra år i Björklöven. Men faktum är att de fick... Det var en fantastisk förening, fantastiska killar. Så att de fick ju mig och Uffe Dahlén... Och även faktiskt Per Edlund som är med i Frölundas organisation idag, här styrketränare, som fick oss att känna oss som en del av moderföreningen, alltså som det var vår moderförening. Och det är väl det laget i Sverige som ligger med varmaste hjärtat än idag. Alltså absolut en fantastisk förening. Var det så att publiken stod upp i 10 minuter, ja, och applåderade på slutet? Det gjorde de. Däremot var de lite griniga, för det var som
som vi sa att vi hade ett jättebra lag, så vann vi inte med 5-1 eller 6-2 eller något sånt där, så var de nästan griniga. De ville se en massa mål varje match, så att de hade höga krav också. Det vill till enda guldet alltså. Mm. Ganska intressant också att vi har talat om Peter Sundström här utan att nämna Patrik Sundström. Det gör man ju alltid, för det var det egentligen en bättre, den större spelaren i den där brödratrion. Men han tog aldrig något SM, och det har Peter Sundström då och då påpekat för Patrik. Det gäller att vinna också. Slutspelsfrågan handlade ju just om Norrland. Vilket Norrlandslag kommer nästa gång att vinna SM-guld? Skellefteå har ju fortfarande chansen, även om de ligger skrynkligt till just nu emot Färjestad. Och vi har fått från signaturen Challe Berglund ett svar som säger att ja, Björklöven vinner förstås SM snart igen. Ja, jag undrar hur många som tror att det blir Skellefteå, åtminstone inte den här säsongen, tycks det. Färjestad leder med 2-0 i matchserien nu.